Det är nämligen så att vi tänkte ju att den här turnén då skulle skett i januari februari. Tänkte vi att det här passar utmärkt. För plattan Carolus Rex fyller ju 10 år i år. Och sen var allt förflyttat och så hade vi släppt det till skiva. Så nu måste vi spela skitmycket låtar i kväll. Så det kommer bli lite mindre prat än vanligt. Vi kommer liksom sikta på, vad ska man säga, ja, hårdrock rakt in i kaklet. Så fullt ställ från början till slut och vi börjar då med Stormtroopers!